Ja, hej. Jag heter Klara och Zhao Qing. Jag kommer från Kina. Jag är lärare i svenska i Beijing vid Beijing Foreign Studies University. Jag tycker att det är mycket viktigt med att påverka den andra generationen. Alltså, mina studenter, de hör till den första generationen och sista generationen som kan, kanske sista generationen som kan påverka just den här världen. Och de satsar mycket på det här projektet och de har gjort mycket bra resultat. Och vi tycker att om var och en av oss som kan göra någonting så världen kan bli bättre. I Kina så finns det mycket att vi kan göra. Hållbara städer, god utbildning och god hälsa och jämställdhet. Så det är alla områden som våra studenterna är mycket intresserade av.